Nu vill jag förbättra den här modellen och för den orsaken vill jag ha ett hål här så att jag ska också kunna filma. Jag kan sätta min telefon i den här ställningen och ändå trycka på hemknappen. Jag behöver alltså ett hål. Och för det här kan jag ta vilken objekt som helst, men jag tar en cylinder och lägger det här på plats. Jag roterar den 90 grader. Och jag använder ortografisk vy för att noggrannare kunna placera ut den. Så där. Nu vill jag att den här cylindern inte ska bli solid utan det ska bli ett hål. Jag försäkrar mig om att alla bitar är ogrupperade, väljer bara objektet och hålet och grupperar och hålet är därmed klart.